Men tack för att jag måtte komma. Jag heter Per. Jag har som sagt tre disclaimers. Den första är att jag är svensk. Och det kan jag som Sonic göra riktigt mycket med. Man kan leva med det som en komiker. Det andra det är att jag är blödningsvakt. Jag är nöjd att hålla blödningsvakten. Så hvis det ringer så är det inte för jag gider snacka mer. Och det tredje det är att det jag beskriver här det är den måde som vi gör det på i Region Hovedstaden. Och inte nödvändigtvis vad man gör det i resten av världen. Men det här är måde man ska göra det på. Alltså hvis man har en patient hvor man har en misstanke om att han har en blödning i knollen så är det superviktigt att tänka på är patienten i någon form av antitrombotisk behandling. Och ju äldre patienten är ju större är risikon för att den är det. Men det ska man alltid ha i mente. Och där är typiskt två typer av antitrombotisk behandling. Det ena är koagulationshämmarna och där har vi de nya orala antikoagulations, den vi kallar för NOAC. Och så har vi trombocythämmarna. Och de virkar fundamentalt forskelligt, men har det till fälles att, att man blöder riligt, hvis man har det med sig. Om vi snackar om NOAC så är det två typer. Det är en som heter Pradaxa eller Dabigatran. Det är en direkt trombininhibitor. Och sen så är det faktor TA-inhibitorer. Det är Xarelto och Eliquis. Och så det senaste skott på stammen, Lixiana. Och det där är vilt spännande med de här medicinerna. Det är att det är ingen måde att monitorera dem. Och det är lite unikt att FDA och EMA godkänner förhållsvis potenta mediciner utan att man kan monitorera dess effekt. Och det gör ju alltså arbetet som blödningsvakt bara mer intressant. Hvis man ska kika på vad det här gör vid hemostasen så är det här så att hemostasen fungerar som vi förstår det nu. Att man har en endotelskade. Det gör att man får aktiverat den externa koagulation. Man genererar lite trombin. Och det enaste det trombinet gör det är att aktivera trombocyten. Sen föregår hela den hemostatiska processen. Den föregår på den aktiverade trombocyten. Och det där bestämmer hur kraftigt klotten blir. Det är störelsen av trombinbörsten här. Och det som faktor TA-inhibitorerna gör. Det är att de går in och inhiberar faktor TA både här uppe i det cirkulerande blodet. Och på trombocyten och därmed inhiberar det trombingenereringen. Och så klottar man inte så gott. Dabigatran eller Pradaxa de gör det samma men den binder bara till trombinet. Så det virkar liksom på koagulationssidan kan man säga. Sen har vi också trombocythämmare och det är också, där är också två forskjelliga, där är fler. Men två som berör här. Det är dem där inhiberar COX. Systemet, det vill säga maunyl och ibuprofen och allt sånt där. Och sen är det dem där inhiberar ADP-receptorn. Och de är mycket mer potenta. Det där kännetecknar trombocythämmarna det är att långt de flesta av dem, det är en irreversibel process. Det vill säga att från det att patienten har tagit den medicinen så är trombocyterna inhiberade under hela deras levetid. Så det tar mellan 5 och 7 dygn. Och kommer tillbaka till 50-60% av normal funktion. Men det ska man bara huska. Så att hvis de säger att jag har inte tagit min medicin idag. Så är det liksom lika mycket. Sen har vi några. De nyaste ADP-receptorhämmarna. De är så reversibla med olika halveringstider. Och det får man ju förhålla sig till när man får dem. Den måde som det virkar på det är att maunyl och ibuprofen de går in och bromsar det enzymet som heter COX. Och så får man ingen aktivering här nära trombocyten. Men ADP-receptorhämmarna de virkar här uppe och är mer potent. Så det är rimligt lite till. Som jag säger när vi snackar om antikoagulation och NOAC
så er der ingen umiddelbar plasmaanalyse som kan bruges. Den man rekommenderer, det at man måler for eksempel plasma apixaben eller plasma ribaroxaben. Og det kan vi gøre her på Rigshospitalet hver anden uge om onsdagen efter klokken 2. Og det begrænser jo lidt handlemulighederne. Så på den baggrund så begyndte vi jo interessere os for, jamen er der nogen måde vi kan gøre det her hurtigere og bedre med de analyser vi bruger til dagligt til blødende patienter. Så vi havde en PhD-studerende som fokuserede på dabigatran eller Pradaxa, og en PhD-studerende som fokuserede på faktor TA-inhibitorerne. Og det som var konklusionen af deres arbejde, det er at man kan faktisk monitorere de nye orale antikoagulationer med trombelastografi. Det vil sige, at du kan få et svar inden for 15 minutter, som du kan agere på. Og i Region H så bestiller man enten en Pradaxa-tek, hvis patienten er i Pradaxa. Det synes vi, det er vel lidt logisk. Og sen vi de andre, det er så en NOAC-tek for faktor 10A-inhibitor var lidt for langt. Og dem kan man bestille hele døgnet. Og det skal man bare gøre. Hvis man så har en trombocythæmmende patient, så monitorerer vi den med multiplate standard 1. Og det man gør, altså hvis man er meget bange for, at patienten er ved at bløde ihjel i hovedet, så ringer man 4200 i Region Hovedstaden. Så kommer man til blødningsvagten, og så tager vi den derfra. Hvis man ikke tror, at patienten skal dø inden for de næste 30-45 minutter, så venter man og ringer, til man kan aflæse svaren i SP, som er et fremragende system. Og når man så har det, så ringer man 4200, og så tager vi den derfra. Når man snakker om anti- eller revertering af de her NOACs, så er der en antidot mod faktor TA-inhibitor, men den er ikke indregistreret i Danmark. Så det vi bruger, det er i første omgang protrombinkomplekskoncentrat, så det er octaplex i stigende doser. Man kan overveje at bruge Novo7. Vi gør det næsten aldrig, fordi der er en meget højere risiko for fatale arterielle tromber. Når vi snakker om Pradaxa og dabigatran, så er der jo den her antidot, som heter Praxbind, hvor man giver 2 gange 2,5 gram. Der skal man tænke på, for det første er det en meget dyr behandling, og for det andre så var den ikke i en evighed. Så man skal monitorere løbende, for der kommer et rebound, hvor man er nødt til at gøre det igen. Vi bruger det kun ved livstruende blødninger. Undskyld. Jeg er ikke meget for. Så derfor så skal der være en overhængende risiko for, at patienten dør inden for en meget kort tidsperiode, hvis Praxbind skal bruges i Region Hovedstaden. Og hvis der ikke er i dag, så bruger vi protrombinkomplekskoncentrat, som virker fremragende faktisk. Og når vi snakker om patienter, som er i trombocythæmmende behandling, så er tranexamsyre faktisk rigtig godt. For i tillæg til at det bremser fibrinolyse, så reverterer det faktisk en del af effekten på trombocyten. Så man kan faktisk genoprette cirka 50% af funktionen ved at give tranexamsyre. Og det gælder både for ASA og ADP. Sen er der miniren, sådan som man giver i næsen, for at man ikke skal tisse så meget i sengen om aftenen. Det virker også rigtig godt på endotelet, som frisætter von Willebrand-faktor, som gør, at trombocyterne kan binde ind. Så det er faktisk også rigtig godt
ser vi Esa och hennes ID. Trombocyttransfusion, det ger man ju självklart till alla, visst har behov för det. Där ska man bara huska att man ska ge ett ordentligt skuld. För hvis patienten har tagit sin medicin här till morgon och han i övrigt reagerar som han ska på den, så har han ett cirkulerande trombocyttal på noll. Och så är det alltså inte nog med en trombocyt fast varors produkter skidgår i blodbanken. Alltså så ger man 3-4 eller vad det nu ska till. Vi sa patienten är i tickagrallor, så är man lite på den. För den virkar också på de trombocyter som blir transfunderat. Så där kan man ta en dialog med blodbanken eller med blödningsvakten. Så löser vi det. Och där plex kan man också bro. Och Novus 7 kan man såväl också bro. Men alltså, allting är ju, det är ju en risiko för nya events som man ska ha in mente. Vi har en sån här folder. Eller lomme, hallås. Jag tror jag har den här. Den fyller inte med en sån här. Den ligger på nätet också. Den är fantastiskt god. Kan varmt anbefallas. Och där är det viktigaste där står i den. Det är ju sådan sige telefonnummer till blödningsvakten. Så det må jag meget gärna bero. Alltså vi däcker ju Region Hovedstaden så att vi har mellan 40 och 30 uppkall i dygnet. Alltså från klockan 4 om eftermiddagen till 8 om morgonen. Hela året runt. Så vi följer oss rimligt populära. Och det är ju fantastiskt short. I den är det ett sånt här schema. Var det står det man ska kunna om de olika networks och trombocythemmer. Och det kan man läsa hvis man följer för det. Det är nämmare och bättre att ringa till oss. Så take home messages är, har patienten behandlats med någon form för antitrombotisk inför det sista? Finn ut av det. Och hvis jag är i tvivl, ta en tech och en multiplate. Så finner vi ut av det. När det är svar, eller hvis jag är mycket bekymrade, ring 2400. Tack för det.